Jag låter inte heller folk bara definiera mig genom min rullstol. Det är ändå bara en del av mig. Ja. Det är svårt att tala med människorna som är upp. Att från att ha ligga i en sängbotten i 6 månader så blir det en frihet att kunna röra sig i en korridor själv. Om hjulet uppfanns för 6000 år sedan, som det uppskattas, då är antagligen rullstolen bara någon vecka yngre. Det har alltid funnits skeden i livet då en människas ben inte bär. Och för en del av oss varar det skedet hela livet. Går vi drygt 100 år tillbaka är rullstolen här i Finland ett lyxfordon som endast få behövande kan skaffa sig. Det var till största delen härskap som använde rullstolar. För vanliga människor, rullstolar var för dyra. Stolarna görs som hantverk, en och en. Jill Runebergs son Robert byggde till sin förlamade far en rullstol på 1860-talet. Och det var en av de första i Finland då. Det var Roberts diplomarbete i Tekniska Realskolan i Helsingfors. Den rullstolen finns fortfarande kvar i Runebergs hem i Borgå. På landsbygden var det mycket vanligt att gå på alla fyra. Eller på vintern kanske det var en magkyrke. Och det var det enda möjligheten att gå utomhus. En ofrånkomlig isolering följer på det här. Ett undantag är de barn som går i den specialskola som sedan 1890-talet drivs i Helsingfors. De hade möjligheten att gå i skolan och få ett eget yrke och arbeta och klara sig själv och möta andra människor. –1918 bryter inbördeskriget ut och den uppdelning som nu färger av sig på hela samhället berör också handikapphjälpmedel för de krigsskadade. Det stiftas till exempel en ny lag om pensioner för dem som skadats, men... –Det var endast för vita sidan och krigsinvaliderna från vita sidan. Efter inbördeskriget grundades ett förbund under namn Frihetskrigets invalider. Och detta förbund grundade ett invalidhem. Fortfarande är antalet rullstolar i samhället mycket litet. Handikappade med rullstolar på gatorna. Det var en ovanlig syn i Finland före andra världskriget. Det var fattigvård som tog ansvar om handikappade som klarade inte sig själv. Piirrän tällä kynällä renkaan tämän virusryhmän ympärille ja merkitsen vielä pari virusta tällä värikynällä. Men innan vi kommer till följande krig hinner Finland drabbas av polioepidemier som speciellt berör barnen. Från och med 30-talet fram till 60-talet förekommer många fall och en del behöver rullstol. Eller åtminstone någonting. Med hjulet.
Och beroende av polioepidemier, några cykeltillverkare började att bygga invalidstolar redan på 1930-talet. Det var trehjuliga som kördes med handpedal. Så som igår i en extra radioutsändning och idag på morgonen meddelades avbröt Sovjetunionens regering igår på kvällen de diplomatiska förbindelserna med Finland. Idag på morgonen har Sovjetunionen... Så kommer kriget som trasar sönder många liv och lemmar. Monet ovat ne miehet, jotka ovat sodassa menettäneet terveytensä, mutta jotka siitä huolimatta toivorikkain mielin pyrkivät saamaan takaisin niin paljon työkykyään kuin se vain on mahdollista. Valtio huolehtii ensisijaisesti sotainvalidien sairaanhoidosta ja huollosta, mutta tämän lisäksi tarvitaan eri sotainvalidijärjestöjen suunnitelmallista ja laajaa huoltotoimintaa. Kunniavelkamme invalideille on tavaton. Kaikille heille on valtion toimenpiteen järjestettävä riittävä, ihmisen arvoinen toimeentulo. Myöskin invalidit kävivät äänestämässä. Heitä kannettiin jopa baareilla äänestyspaikkoihin. Kukaan ei halunnut jäädä pois, ja kenellepä rauhanjuhla paremmin kuuluisikaan kuin niille, joilta sota on vaatinut suuria uhreja. Sota on nyt ohitse, ja miksi ei silloin voisi keventää mieltään iloisempiin tunnelmiin monien murheen vuosien jälkeen. Vaikea oli väkijoukon keskellä myös invalidin asema, sillä hehän eivät terveyden tavoin voineet pitää puoliaan. Hyvä apu toi heillekin pelastuksen ja voimakkaat kädet kohottivat miehen kulkuneuvoinen asematalon seinuskorokkeelle, mistä jo saattoi paremmin nähdä aaltoilevaa ihmismassaa. Nittifemtusen finländare får bestående skador under kriget och följderna kan ses konkret på gatorna i decennier framåt. Hjälp tar man där man får den. Ihmeparantaja William Branham on Helsingissä koonnut messuhallin täyteen yleisöä monena iltana. Hän ilmoittaa parantamansa sairauksia uskon avulla. Jo useita tunteja ennen tilaisuuden alkua kerääntyy messuhallin ulkopuolelle tuhansittain ihmisiä, jotka jonottavat sisäänpääsyä. Heitä on saapunut maan kaikilta kolkilta pitkien matkojen takaa saamaan apua vaivoihinsa. Poliisiviranomaiset pitävät yllä järjestystä ja auttavat rammat ja sairaat ensimmäisenä sisään. Kauniala on yhdistetty sairaala, koti- ja kuntouttamislaitos, jonka sotainvalidien veljesliitto laajensi nykyiseen muotoonsa Bad Grankyllästä. Kaunialaan saapuminen on monelle sotavammaiselle merkinnyt uuden elämän alkua. Täällä otetaan sotavammaisemme vastaan parhaalla mahdollisella tavalla. Häntä autetaan ja ohjaillaan eri tavoin. Kaunialassa hän tulee oleskelemaan kohtalotovareittensa parissa, saamaan heiltä tukea ja tarvittaessa tukemaan toisia, heidän kaikkien pyrkiessä vammastaan huolimatta sopeutumaan niin hyvin tähän yhteiskuntaan kuin siihenkin, jonne he täältä taas palaavat. De gjorde någon slags icebreaking arbete att också att många krigsinvaliderna kom tillbaka till arbete. Jag kommer ihåg det i 70-talet när jag började som politisk arbete om handikappsakerna. Jag tänkte varför vi kan inte använda de människorna som modeller. Att varför det är lättare att
krigsinvalidet vara i arbete än en så kallad civilinvalid. På 50-talet växer det i Bruna Kärri, Helsingfors, fram ett centrum för personer med funktionsnedsättning. Bland annat med en ny skola för barn. Och intill finns Invalidförbundets rehabilitering. Invalidisäätiön kuntouttamislaitos, joka sijaitsee Helsingissä Ruskeasuolla, on ainoa laatuaan Suomessa. Siinä olevassa ortopedisessa sairaalassa ja ammattikoulussa säätiö toteuttaa erästä pääpyrkimystään invalidien kuntouttamista. Samaa tarkoitusta palvelevat laitoksessa toimiva proteesipaja ja lääkitysvoimisteluopisto. Päivittäin esitellään uusia potilaita sairaalan ylilääkärille. Sairaalassa on sotainvalidien lisäksi hoidettu noin 1900 puolioheli lapsihalvaustapausta. Potilaiden joukossa on kierroselkäisiä. Kampurajalkaisia. Sekä polion jälkitiloja. Efter kriget ökar aktiviteten också i de olika organisationerna som stöder handikappade. Invalidien päivän tilaisuuksiin liittyen järjesti Suomen siviili- ja asevelvollisuusinvalidien liitto mannekiininäytöksen, jonka aikana esiteltiin liiton ammattioppilaitosten oppilaiden valmistamia pukuja. Jag har en slags muskelsjukdom och jag har varit handikappad från början av livet. Jag kommer ihåg min första rullstol, det var en gammalmodig. Det var en rullstol som hade namnet hette Elvis. Det var inte tyst, det var alltid Jag kommer ihåg, jag drömde hela tiden någon slags motoriserad rullstol. Men då för tiden, det var inte möjligt att få. Mitt liv blev helt annat. Det blev helt annat. Jag gick runt. Då för tiden bodde i Tjärvo. Jag ringde runt i Tjärvo. Jag också började titta flickorna på olika sätt. Därför jag kunde gå med. Jag behövde inte fråga om det ska hjälpa mig. Jag kunde gå med. Efter det har jag varit inte rätt för någonting. Vardagen bjuder på mycket motstånd för en rullstolsburen. Men på ett område ökar synligheten. Idrottens. Idrottsförbundet för finländska invalider grundas och ute i världen arrangeras de första paralympiska spelen i Rom. Att röra sig fritt med rullstol är en omöjlig dröm ännu på 70-talet. Till exempel offentliga byggnader är ofta otillgängliga. Men 1973 kommer den första lagen som, åtminstone på pappret, ändrar på det. Vi fick första tillgänglighetslagstiftning 73, men det var ganska svårt.
Och det var bara för allmänna utrymmen. Och ingen följde mig. Miten yleensä pyörätuolilla liikkuminen kaupungilla? Aika vaikeata. Varsinkin jos vammainen kulkisi itse pyörätuolla, niin se on useimmiten lähes mahdotonta. Varsinkin sähköpyörätuolla. Katujen korkeat reunakivet ja sitten liikkeisiin on portaita ja kaikkiin palveluspisteisiin. Som studerande grundar Kalle Könkkölä i början av 70-talet Tröskel, Kynnys. En människorättsorganisation för handikappade. Hela decenniet är han aktivt med och påverkar. Jag var ung och idealistisk då för tiden. Jag tror att i själva verket är det hela samhället var mycket idealistiskt. Det var drivia på många, många platser och vi tänkte att vi kan byta världen. Och vi har gjort en del, men inte tillräckligt. Det är 80-tal och FN beslutar att fokusera på handikappade. 1981 var internationellt temaår igen. Det internationella handikappåret. Man har ofta den känslan med de här temaåren att det tillför mera för att stilla samvete. Ett år av intensivt prat kring ett visst ämne gör att man kan glömma bort hela saken därefter. Men så ska det ju inte vara. Full delaktighet och jämlikhet var årets motto. ...1983 ställer Kalle Könkkölä upp i riksdagsvalet för den obundna gröna rörelsen. Riksdagen är uppbyggd så att det är lättare att ta sig in bakvägen. Upp på läktaren, som är avsedd för vanliga människor, kommer en rullstolsbunden överhuvudtaget inte. Men in i riksdagens allra heligaste plenisalen går det, om man orkar kämpa. Runt Arkadiabacken, in genom riksdagens bibliotek och genom många långa gångar. Det viktigaste är att tänka hela värderingar som vi har bakom hela systemet, bakom alla beslut. Hur vi tänker att människorna är vi starka eller inte? Och en stor del av människorna är inte starka. Men också de människorna har samma värde som starka. Och här kan vi då meddela med rätt stor sannolikhet att herr Könkkölä har kommit in i riksdagen. Det är han som har blivit invald från Helsingfors. 80-talet blir en viktig tid i rullstolshistorien. Lagstiftningsvägen förbättras många saker, till exempel gällande färdtjänst. Överlag blir det mer fart på livet i rullstol. Det var en dykolycka i Pargas, hoppa i en stock eller något annat föremål under vattnet som inte borde ha funnits där. Bröt nacken på två ställen egentligen, mellan C5 och C6 skotorna i nacken. Att jag är från bröstvårtan och neråt förlamad, så det enda chansen att komma framåt är med den här. Och sen kompisen tog mig med och vi fortsatte med samma liv vi hade i princip, förutom att idrotten blev borta. Och det, jag tror att det är det som har hjälpt mest, att vi fortsätter som förut. Nu senast var det på Roxette-konsert i gruvan som kavarerna lyfte upp mig för att jag skulle se över folkmängden och så tappade ena greppet. Så följde jag där nere
på gruvbotten i Porgas. Båda benen av på fem ställen. Benskörhet. Man märker att man är inte odödlig. Allt i mitt liv går ju mycket långsammare. Allt måste vara genomtänkt och fundera mycket mer. Att där som man förut gick bara så måste man nu ha hjälp för att komma över en tröskel eller ett trappsteg. Och båtar kan man inte åka med som man åkte förut. Och allting förändras på det sättet. Plus att nu tittar ju folk på en på ett annat sätt. Och är lite försiktigare med vad de säger och vad de gör. Och nu ändrade ju mycket på, kanske inte så mycket på mig tycker jag själv, den här mentala sidan, men nu ändrades ju befolkningens sida mot mig. Just med det här att de kanske inte vet vad de ska säga. Att man kan säga att ska vi gå ut och gå? Det, nu säger jag själv att man får ut och gå. Det låter lite lustigt att säga, ska vi gå ut och rulla? Att det måste vara någon fett som åker omkring där som är köttbullar. Att sådana små detaljer som inte jag på det sättet tänker på, men jag märker att många andra säger att ska vi gå ut och ja, kela? Lagarna som berör kollektivtrafiken borde ändras så att också handikappade utan svårigheter kan anlita bussar, spårvagnar och tåg. De kraven framfördes vid en handikappdemonstration i Helsingfors. De lytta pantrarna hade inbjudit trafikminister Ole Norrback till en promenad inom centrum och krävde samtidigt att alla nya bussar, spårvagnar och tåg från och med sommaren 1992 ska göras handikappvänliga. Och att alla färdmedel från och med sommaren 2001 ska vara ombyggda så att de passar de handikappade. Jag är ju kortväxt och min diagnos heter diastrofisk dysplasi. Och jag gick nog lite när jag var liten, men att sen så blev det ganska snabbt ändå aktuellt med rullstol. Så jag har suttit nu i snart 20 år i rullstol. Jag minns just då den där första gången när jag fick den där elrullstolen så hämtades den då hem till oss. Och sen så satt jag mig där och sen skulle jag testa lite och sen körde jag genast in i en buske på vår gård. Trots att trenden efter 50-talet gått från specialskolor för handikappade till att alla på lika villkor ska kunna gå i en vanlig skola, bland annat med hjälp av personlig assistent, så har det funnits praktiska problem på vägen. Då när jag slutade lågstadie så fanns det inte ett enda högstadium som hade hiss i hela Helsingfors. Det här var då alltså år 2000. Så att sen måste det byggas en hiss då i Botby högstadieskola. Bara för att jag skulle börja där. Och det var alltså inte ens det högstadiet dit jag skulle fara. Utan alla mina kompisar for sen till Åshöjden eller Länkan. Det var det huset där man bäst kunde bygga en hiss och jag fick sen fara dit. Att det påverkar ju mitt liv ganska mycket att måste helt ensam fara. Människorna ska göra att vi kräver för mycket. Varför du måste gå till alla platser? Jag är ändå en aktiv människa och tycker om att gå till alla möjliga ställen. Som alla andra också går till. Och då får man ju alltid i förväg kolla att slipper man dit med rullstol. Det är ju inte alls självklart. Och det kan vara någon liten tröskel bara, men att ändå slipper man inte. Men det är ju helt varje dag någonting som kommer emot. Det här tog med några planerare från stadens sida och visade att så här ser det ut från rullstols synvinkel. Och då först förstår de att små trösklar också är i vägen. Att många beslutsfattare skulle behöva vara någon dag i rullstol. Jag tror det skulle hjälpa mycket. Det är jättesvårt att få människorna och politikerna förstå att
hade människorna, vi är medlemmarna i samhället. Varför vi måste alltid vara så kämpa för rättigheten? Varför är det så svårt att förstå att tillgänglighet är människorätt? Trafik- och idrottsskadade eller sårade i fredsbevararuppdrag, som här till exempel. Det finns en uppsjö av orsaker till varför en person kan tänkas behöva rullstol. Men för samtliga har vyerna i det stora hela vidgats de senaste decennierna. Färdtjänst och personlig assistent gör det lättare att ta sig fram. Liksom till exempel rullstolsanpassade naturstigar och kulturevenemang som på olika sätt beaktar funktionshinder. Likaså har tekniken gått framåt. Till exempel finns det specialgjorda rullstolar för idrottssammanhang. Men det blir ofta en kostnadsfråga, eftersom endast rullstolar med basutrustning brukar vara det som ersätts av stat och försäkringsbolag. Rullstolar syns bara i vissa sammanhang. Det handlar just ofta om sjukdomar, att det är någonting tragiskt eller negativt. Att det inte just ett sådär vardagligt element. Det borde synas mer, fast experter som sitter i rullstol eller någonting. Att en vanlig voxpop intervju en människa i rullstol. Så att det inte bara alltid handlar om handikapp, utan att det är helt, ett helt vanligt element, ett helt vanligt, en helt vanlig sak, att man behöver inte alltid ta upp den där rullstolen. Det skulle kanske normalisera på något sätt.